Här har vi då alltså våran eminenta vikarie med oss. Du får förklara lite grann för våra kära tittare vad du heter. Jag heter Emil Johansson. Och kommer ifrån? Norrköping. Bor i? Norrköping. Trivs i? Norrköping. Vilket tidigare dansband har du spelat med? Jag har spelat i Novas orkester och Wahlströms orkester. Ja, just det. Och vilken är din för nuvarande favoritlåt i Sannex? Oj. Ja, pulsen nu. Det är en låtskrivare som står här bakom kameran nu. Ja, du, kan du jag säga bom bom? Ja, du får säga bom bom. Det är rätt svar. Ja, det är helt rätt svar. Jajamensan. Emil Johansson, han är med på bas under 3 veckor ihop med en annan kille som ni får lära känna lite senare. Så att ni är välkomna till Kungälv ikväll. Patrik är där. Micke är inte basist. Tack och hej.